kan. Ah, så, nu. Nej, det var klart så. Jag hade för mig det var en tredje. Haha. Det var andra banan. Det tog oss bara en timme att ta sig igenom två banor. Mm. Jag gillar pepparkakor. Mm. What the fuck? What the fuck? Hallå? Hallå? What the fuck? Hallå? What the fuck? Jag hade ju vunnit! Vad är det här för jävla spel?